Enligt svensk lag får man sälja sex, men inte köpa sex. Hur tror du att polisen skulle reagera om man erbjöd dem att köpa sex? Vi skickade ut våra reporter för att se hur polisen skulle reagera om de blev erbjudna sex. Handjobb, 40 kronor. Tror du att de är bättre själv? Det beror på vad du säljer för sexuella tjänster. Det beror på hur länge du har... Allt man säger att det krävs 10 000 timmar för att bli riktigt, riktigt bra på någonting. Handjobb, 40 kronor. Intresserad av att köpa handjobb. Slappa handjobb, 40 spänn. Ingen av er som är intresserad av att köpa handjobb för 40 kronor? Nej. Inte du eller? Det är lagligt att sälja. Det... Ja, men vi är inte intresserade. Tycker det kan väl vara kul? Trevligt. Ja, de lyckades stå emot frestelsen av att köpa sex. Det... Otroligt. Fel av oss. Det, jag tar på mig det här. Det var, de hade rent mjöl i påsen. De levde som de lär. De köpte inte sex. De förbjöd sex. De köpte inte det. Oh ja! Shit, vad nice! Pizza slice!